Hej och välkomna till Sundhult. En liten uppdatering här i snöstormen. Vi skulle egentligen varit på Reko i Kungsbacka ikväll och lämnat ut en massa ägg och grönbeteshörnor. Men vi fick se oss besegrade av vädrets makter. Det är stora problem på både E6:an och de mindre vägarna, så att vi tyckte inte det var värt att ge sig ut. Så att nu får vi ta och kura ihop oss där inne när alla våra sysslor är gjorda för dagen. Äggen är plockade och alla djuren har fått mat. Så att jag säger helt enkelt hej hej från Sundhult för idag.